Så det finns två typer av människor. Jag måste börja videon så, det finns två typer av människor. Alla vet att sen kommer det komma någonting kul. I alla fall, det finns två typer av människor. Det finns en typ av människor som kommer relatera till det jag kommer säga nu. Och sen finns det motsatsen, de som inte alls kan relatera. Som har precis omvänt problem. Jag har den här jävla aptiten. Alltså jag är så jävla hungrig hela tiden. Och jag äter på ett överskott just nu till och med. Men jag är fortfarande så jävla hungrig. Och det är verkligen så att generellt sett så finns det två typer av människor inom fitness. Alltså. Det finns de här som har problemet att de inte får ner maten. Och det finns de som har problemet med att hålla sig borta från maten. Och jag skulle säga att i 90% av tiden så har jag problem med att hålla mig borta från maten. Och jag vet inte, det är väl här, alltså, jag har ju tur på ett sätt. För att det handlar inte bara om aptiten, det handlar också om ämnesomsättningen. Så egentligen så är det förhållandet mellan dessa två. Så har man en hög ämnesomsättning, men en låg aptit. Då är man ju en stereotypical ectomorph, då har man svårt att äta, då är det jobbigt liksom. Och det finns, först och främst, vet folk vill alltid bara veta, vilken är bättre liksom. Nej men alltså, det finns kroppstyper från alla olika liksom, varianter som har blivit grymt fantastiska bodybuilders. Så jag tror inte att vi ska sen försöka få det ena att låta som att det är bättre än det andra. Utan det är egentligen bara vad är problemet för dig. Liksom. Så att, till exempel en ectomorph bodybuilder har ju alltid problem med att packa på sig massan. Sen ska man inte säga att, ja, men liksom, att man inte kan lyckas för det. För jag menar, min åsikt, Flex Wheeler, den sexigaste bodybuildern genom tiderna. Alltså rent kroppsmässigt då. Om han har det sexigaste ansiktet eller inte. Det tänker jag inte lägga mig i. Det tänker jag inte pilla på. Men den sexigaste fysiken genom tiderna. Flex Wheeler. Han var ju en ectomorph. Han hade ju svårt för att få ner maten. Liksom. Och han var ju så att han kunde liksom äta skräp inför en tävling. Bara för att han visste att det var bättre för honom att äta än att inte äta, och han skulle inte få ner den här nyttiga maten, så han fick liksom äta skräp upp till en tävling när de allra flesta svälter. Så det finns ju ectomorphs som har lyckats extremt bra, och det finns mesomorphs, är ju de som generellt brukar ha det lättast. Och det finns ju olika typer, det finns ju låg ämnesomsättning och låg aptit. Och då är det ju liksom, då är det inte så mycket kalorier som går runt. Sen finns det den som jag är då. Och jag har hög ämnesomsättning och hög aptit. Det innebär att jag är hungrig och jag äter mycket. Och min kropp kan hantera maten. Så generellt sett, jag äter väldigt mycket. Men min kropp kan hantera det rätt bra också. Så att jag, även fast jag äter mer mat än vad de allra flesta som väger lika mycket som jag äter. Så blir jag liksom inte tjock direkt. Alltså över tiden blir jag tjock. För att min aptit är lite starkare än min ämnesomsättning. Jag är lite mer hungrig än vad som kanske egentligen är gynnsamt för mig. Men jag kan ju säga att coacher som jag haft förut, de vill sätta mig på lägre kalorier än vad jag vet att jag ska ha. För att om de stoppar in mig i deras här matematikekvation liksom, så säger då den ekvationen att jag ska äta mycket mindre än vad jag faktiskt behöver äta. Och det har också varit problemet för tävling att mina coacher svälter mig. Och jag säger till dem att jag upplever att jag svälter, och de bara tror att jag whinar som en liten bitch, men istället så sabbar vi min fysik för jag bränner av alla muskler. För att min fysik kräver kalorier. Ja, i alla fall, sista typen då. Det är ju de som lider av samma problem som mig, fast ännu värre. Och det är ifall man har en låg ämnesomsättning och en hög aptit. Och den är brutal, för att då är det svårt att tappa vikt liksom. Det är svårt att komma i form. Så generellt sett skulle jag säga att oftast de som tillhör den gruppen. Det är en observation, så jag kan ha fel, men ofta tror jag inte det att de egentligen älskar att äta så mycket. Alltså att de vill äta så mycket mat. Utan det är mer det att de cravar pizza. Och de cravar glass så jävla brutalt mycket. Alltså att det är inte det att de vill sitta och, de kan liksom inte sitta och bincha på havregrynsgröt. Utan de vill ha det här goda. Medan jag kan sitta och bincha på havregrynsgröt. Alltså om jag är hungrig, jag kan sätta mig och ta skål på skål på skål med havregryn liksom. Jag fucking älskar det. Men det är ju kanske inte helt normalt liksom. I alla fall. Så som jag äter nu, så gör jag så att jag räknar mina kalorier och jag räknar mitt protein, och jag ska landa det rätt. Och därefter så gör jag precis som jag vill, så jag kan äta vilka kalorier jag vill, alltså från vilken matkälla jag vill och när jag vill.
Sen så är jag ju en bodybuilder liksom i grunden, så jag menar, det är klart att jag äter ju minst 5 måltider om dagen, ofta typ 6-7. Om man räknar in mellanmålet där, så att frekvensen spelar roll. Det spelar roll, det är mycket bättre att äta 6 måltider än att äta 4. Men jag tänker inte pilla på den, för att science hasn't quite caught up yet. Och då finns det alltid någon som ska sitta där och vara smart och bara säga nej, det är inte sant, det spelar ingen roll. Sanningen är att om man tränar hårt och man liksom har en aktiv kropp, så tjänar man mer på att äta oftare, för att det triggar ämnesomsättningen. Man kan se det som att man har en brasa, och när du äter så slänger du in bränsle, och då är då till exempel socker, det kan du se som spån, det bara flammar upp. Och fett, det kan du se som att du slänger in en sån här tjock vedklump liksom, som kommer ligga där länge. Om man slänger in lagom snabbt bränsle, beroende på hur stark brasa man har, alltså beroende på vilken ämnesomsättning man har, och man gör det mer frekvent, så kan man få den här brasan att bli större och större. Det vill säga att du kan trimma din ämnesomsättning. Och det gör man bättre genom att äta oftare och att äta så att man precis hinner bli hungrig igen innan det är dags att äta igen. Det innebär att, ja men om vi säger att jag vill bli hungrig om 2 timmar igen, då kanske inte den smartaste strategin för mig är att äta en skål med havregrynsgröt och en stor klick jordnötssmör i det. För det kommer sitta som cement i min mage. Min mage kommer, liksom, det kommer sitta där liksom, och det kommer inte digesta, utan det kommer ta mycket längre tid. Och det är då motsvarigheten att man slänger in en alldeles för stor vedklump in i brasan. För den kommer liksom inte hinna ta fart. Så man måste liksom anpassa det. Men alltså kalorier in, kalorier ut och protein, tveklöst det viktigaste. Så om man inte har kommit så långt än att man räknar sina kalorier, då ska man nog skita fullständigt i det där jag sa med havregryn och jordnötssmör. För att jag menar, det är inte ens relevant om man inte väger sin mat och räknar kalorierna. Så att det är liksom första steget. Jag skulle säga att det finns ju de här som, det att räkna kalorier är jobbigt. För mig nu så är det inte jobbigt, jag bara gör det. För mig är det så jäkla lätt just nu. Men att börja göra det, det är skitjobbigt och många vill slippa. Och problemet då blir att de tror att de kan liksom, men om jag äter ägg och jag äter ris och kyckling, och om jag äter nötfärs, om jag äter nyttig mat, så gör det ingenting. Jag behöver inte räkna mina kalorier, för att jag äter nyttig mat liksom, och det är så man ska äta. Fel, sorry mannen. Du behöver ha koll på dina kalorier. Du måste ha koll på ditt kaloriintag. För att annars, det är som att du sitter i en bil så här och kör, men du kan inte styra ratten. Du bara åker någonstans, för du kan inte styra riktningen. Antingen så ska du bränna fett, eller så ska du bygga muskler. Sen kan du ha en kort period när du fokuserar på att maintaina det resultaten du har fått. Så till exempel om du har byggt muskler nu i 3 månader, då kanske du vill hålla den vikten ett litet tag, så att dina musklerna bara försvinner sen. Eller om man har deffat till sommaren till exempel, då finns det många fördelar med att stanna på den låga kroppsvikten ett tag, så att man liksom vänjer kroppen vid det, man stabiliserar sig på ett lägre kroppsfett. Men generellt sett så ska man ju antingen upp eller ner i vikt. Men jag ser inget, liksom, varför ska man slösa tid på någonting annat? Typ. Det är det att det är lättare att hålla samma kroppsvikt än att gå upp eller ner i vikt för de flesta. Och då är det som att folk vill hitta ursäkter att göra det, när sanningen är att ja, men antingen så ska du bygga muskler eller så ska du bränna fett, annars så slösar du din tid, typ, pretty much. Pretty much. Sen, jag menar, tränar man hårt så kommer man ju få resultat över tiden, men man vill ändå, alltså kalorierna är ju så jäkla viktiga. Det är så jäkla viktigt. Och ibland så är det som att jag säger så här, ja men du vill äta en viss typ av mat och du vill äta så här många gånger på dag och så vidare. Och så kommenterar någon, det spelar ingen roll, det är bara kalorierna. Och jag tycker det är jättebra att många har den uppfattningen, för det innebär att de fokuserar på rätt sak, även fast det självklart också spelar roll vilka kalorier man äter. Men det är inte samma sak att äta skräpmat som att äta bra mat, det är inte samma sak. Men jag tycker att de allra flesta har inte kommit så långt att de ens borde bry sig om den. För att jag menar, om man inte väger sin mat, fan spelar det för roll ifall du äter donken eller ifall du äter ris och kyckling, ifall du äter fel mängd kalorier. Ja. Det är tough shit. Det är tough shit, för att alla vill slippa. Ingen vill behöva göra det. Alla vill hitta en väg runt. Alla vill hitta en väg runt det jobbiga arbetet. Men sanningen är att den som gör skiten kommer få bättre resultat än den som inte gör skiten. Och så är det liksom. Det är så himla simpelt. Och räkna kalorier och protein, det är första steget inom kosten där man kommer få absolut mest resultat för det arbetet man lägger in. Och just det, med att säga räkna kalorier, då menar jag såklart också att man ska äta rätt mängd kalorier. Det räcker inte med att du räknar dina kalorier och en dag så äter du 2200 och nästa dag så äter du 4300. Alltså du måste ju liksom
lägga dina kalorier rätt också, uppenbarligen. Jag menar, annars vad fan är syftet med att räkna kalorierna ifall du inte äter rätt mängd kalorier? Jag vet inte, det ibland, vissa saker känns ibland som uppenbara för mig, men jag inser att det kanske inte är uppenbart för alla nybörjare, så att man kanske ska nämna det ändå. Som att man ska äta rätt mängd kalorier. Nej. Nej, men alla börjar någonstans. Alla börjar någonstans och sen så är det bara att ligga i och grinda. Men jag kan ju säga så här, att man behöver veta extremt lite för att få majoriteten av alla resultat de tre första åren. Alltså du behöver knappt veta någonting. Vissa sitter och ska göra så oändligt jäkla mycket research innan de ens börjar. När sanningen är att du kan få majoriteten av alla resultat med räkna kalorier, räkna protein, träna med så bra utförande du bara kan, träna så hårt du bara kan och sov på natten. Boom! Go to work, motherfucker! Vad väntar du på? Du behöver inte veta mer. Du behöver inte veta mer. Bara gå och fucking jobba. Och du ska sitta där och fucking nörda ner dig på små detaljer som inte spelar någon som helst jävla roll. Bara gå och fucking jobba, mannen. Det ska vara så jäkla komplicerat ibland. Det ska vara... Jag vet inte. Det är en sån sak att... Man vill hela tiden ha ett lättare sätt. Eller ett effektivare sätt. Eller ett knep. Men när man väl bestämmer sig och inser att jag kommer inte hitta en hemlighet, det är då man kan börja jobba på riktigt och börja få riktiga resultat. När man inser att jag kommer inte hitta någon genväg, utan jag behöver bara börja jobba. Och någonstans, vet, för mig, när folk kommer till mig och frågar mig om tips, jag vill inte ge tips. Och det är inte själviskt, det är inte det att jag vill hålla hemligheten till mig själv, utan det är för att jag vet om att du vet mer än vad du behöver veta redan nu. Du bara kommer till mig och vill ha tips för att du tror att jag ska kunna ge dig någon genväg så att du slipper jobba hårt. Och på det sättet så blir jag frustrerad. Jag vill inte ge dig tips. För du vet redan precis allting du behöver veta. Varför behöver du mig som säger det? Jag kommer inte hitta någon jävla genväg eller ge dig något tips. Om något så kommer det jag säger till dig vara jobbigare och svårare och mer motstånd än det du redan vet. Så varför ska du ha tips då när du redan vet liksom svaret? Det är ingen hemlighet. Det är ingen hemlighet. Räkna kalorier, räkna protein, träna så hårt du bara kan, träna med så bra form du bara kan och sov på nätterna. Det är fem snabba punkter. Bam! Idag så är det bröst och armar. Och jag tänker så här, alltså att jag gillar inte att köra, eller jag ska inte säga jag gillar inte, för det, just nu så känner jag inte för att köra ett helt pushpass. För att om jag ska få in axlar, armar och bröst, och jag tränar, så jag ska köra push på slutet, det är glad att slänga in lite biceps också. Man ska, det, för mig är det självklart. Jag vet om att de flesta kör bara triceps på push, men jag ska in lite biceps också. Det blir för mycket för jag tror att jag ska ha kvalitet hela vägen på passet. Och det jag väljer då att göra istället är att jag kör bröst och armar idag och sen axlar och armar imorgon. Och då får jag mer frekvens på armarna också, för att med armar, i mina ögon så vill man träna armar ofta om man vill träna dem med volym. Sen kan man ju bara göra det ifall man har lärt sig träna utan att sabba sina armbågar, så att det kräver lite skills där också. För att, alltså, nybörjare, jag tänker, vad fan snackar de om liksom, jag kan träna armar hela tiden, inga problem. Men gör det i typ 2 år och sen så inser jag att, ja men fan, egolyftet man har gjort liksom varje dag i 2 år har totalt förstört ens armbågar. Och sen så är man där och man kan ta fucking bebisvikter och det gör ändå ont. Men det är sånt, alltså man måste upptäcka det på egen hand. Alltså, problemet är att man vet inte riktigt hur man ska lyfta vikten åt... Wow. Beautiful. Ja, i alla fall. Man, sorry för den. Jag blev lite så här fångad i en trans. Och sen mötte hennes ögon mina ögon. Och vi var transade tillsammans. Betyder transad någonting? För att om du gör det så var det inte det jag menade. Quidjäpen, vi är framme vid gymmet nu. Ni vet om att jag ska träna bröst och armar. Vi syns där inne. Vi börjar vid hantlarna. Planen är att jobba vinklar nu. Så lätt incline nu. Jag tror det är 15 grader. Jag är inte exakt, men det är liksom första steget upp från platt. Ett sätt på den vinkeln. Sen kommer jag höja upp den till en 45 graders vinkel. Där någonstans. Köra ett sätt där. Sen kommer jag lägga ner den på platt. Och sen så kommer jag köra decline. Så... olika vinklar egentligen för att träffa olika muskelfibrer, så att man kan kolla på en muskel liksom som bröstet och så säger vi att den fäster här och så har vi ursprunget här runt om hela vägen, boom. Det är väldigt olika riktning liksom på muskelfibrerna. Så om man vill träffa en viss specifik del av bröstet, då är det bara att se till så att kraftvektorn pekar i linje med vad man än tränar. Så
Vill jag träffa muskelfibrerna här? Boom, då jobbar jag där. Vill jag träffa mer mitt på? Boom, där. Vill jag träffa lite mer neråt? Boom, där in. Självklart så kommer alla muskelfibrerna att hjälpa till. Oavsett, så även ifall jag pressar här, boom, för att träffa här nere, så kommer fibrerna som ligger här uppe kunna hjälpa till och bidra med att pressa vikten. Även fast de inte är optimala, för att de ligger inte i optimal riktning, så ligger de fortfarande lite grann i rätt riktning, så de kommer kunna hjälpa till att dra vikten. Så det är så här, vissa säger gå in och kör en övning och bli skitbra på den, och så kommer du ta allting automatiskt. Men om jag tänker så här, om vi säger att vi ska köra, att vi kör här, boom, boom, boom. Jag personligen hade uppskattat att köra någon övning som ligger mer där också. Även fast de här muskelfibrerna hjälper till, så hade jag gärna haft något mer specifikt också som träffar där uppe. Och därför så gillar jag att jobba runt med olika vinklar och så vidare, så att jag ser till så att alla muskelfibrerna får lite uppmärksamhet på passet. Oavsett vilken riktning de än går. För jag menar, sanningen är att i grund och botten så är muskler sexigt. Och det spelar ingen roll liksom vart muskeln sitter. Bara faktumet att man ser muskeln, man ser fibrerna och det är lite fett där, ser bra ut, vilken muskel den är på kroppen. Och då vill man ju träna alla muskler, man vill ju inte missa någonting. För även om jag personligen kanske inte är jätteupphakad på att just benen måste vara supersexiga, så ser det bra ut med muskulösa ben. Även fast det kanske inte är just det jag mest fokuserar på. Och därför så tycker jag det är viktigt att man försöker träffa alla muskler. Ja, nu kör vi. Detta är 40 kilo. Så jag skulle kalla detta för mellantunga vikter för mig. Det är inte lätta, det är inte tunga, det är mellantunga. Lite mellan liksom. Det känns lagom nu. Jag är ute ur perioden nu när jag kör tungt. Så det kommer nog ta ett litet tag igen tills jag börjar pressa tungt. Någon gång. Men inte nu. Ja, nu kör vi. Fina reps nu. Oj, hörde ni det? Fy fan. Jävla gris. Den här röda färgen. Han tar anabola. Hans hudfärg är röd. Mannen, jag lyfte precis ett set. Det var inte så många reps. Men det känns som att det verkligen låg där på bröstet. Det känns verkligen som att det var bröstet som lyfte vikten. Och det gör det ingenting ifall det var typ 2 reps mindre än förra gången. För att jag hade bättre isolering på bröstet. Här ska vi höja den även. En till. Oh, jävel, detta är en hög incline. Detta kör vi. All right. Set nummer 2 då idag. Så ni som följer mig har säkert upptäckt en trend. Att väldigt ofta så kör jag bara ett set per övning. Och det har att göra med det som jag snackade om innan. Att jag vill ge alla muskelfibrerna sin uppmärksamhet. Och jag vet om att om jag matar sig 4-5 set på en övning, då kommer jag inte ha samma energi sen att ge till muskelfibrer som ligger i en annan muskel i en annan riktning. Så jag föredrar att köra ett set på varje, se till så att jag faktiskt får det setet att räknas, så att jag faktiskt gör jobbet som krävs för att stimulera de muskelfibrerna, och sen kör en ny vinkel. Så mängden arbete totalt på passet är nog pretty much the same. Men återigen, jag tror att ni som följer mig vet om att min träning varierar väldigt mycket. Så jag kan ha en period när jag säger fuck it, nu går jag in och kör en enda övning och bara mata den. Så man ska inte ta mitt ytliga skitsnack alldeles för djupt. Nu kör vi en hög incline. Nu bygger vi hyllan. Oh, jävel, man måste kicka ordentligt för fan. Okay. Mm.
All right. Platt nu då. Jag kör samma vikt som jag körde förra sättet. Och ifall det blir så att det blir många reps, då blir det många reps. Men jag har en känsla av att det kommer landa där på typ 10-12 reps. Just för att jag kommer squeeza skiten ur muskeln. Kommer, om vi säger så här, normalt sett när man pressar så har man kanske 40% bröst, 30% frontdelt och 30% triceps. Jag tror att jag ligger på typ 70-75% bröst nu när jag pressar. Alltså väldigt bra isolering. Och det är någonting som jag insåg för rätt många år sedan. Att man kan träna effektivare om man isolerar bättre. Och sen dess har jag aktivt medvetet jobbat på det. Att bli bättre och bättre på att isolera. Både rent biomekaniskt, kolla på vad som gäller för att isolera bättre. Men också för att bara få en bättre mind-muscle connection. Hjälper mycket också. Ja, nu kör vi. Det kändes bra. Känns fan klockrent. Boom. Nice. Kör vi... Got a covered nipple. Kör decline. Det känns som att pumpen börjar komma nu. Känns som att man kan liksom låsa in bröstet bättre såhär. Boom. Så bara sitter det. Så bara sitter där. Boom. Hur många sätt har jag gjort nu? Lätt incline. Hög incline. Platt. Och detta blir decline. Så decline. Efter detta så tror jag att jag är klar med bröstet. Så behövs inte mer än 4 sätt idag. Som jag sa tidigare i en tidigare video. Många kanske inte såg det, men i alla fall. Det är att jag bygger ofta upp volymen över en tidsperiod. Så att öka volymen sakta men säkert, pass för pass. Och sen når jag en punkt när jag börjar känna mig övertränad. Och då pushar jag en bit till. Och sen så känner jag mig mer övertränad. Sen pushar jag en bit till. Och sen till slut så börjar jag inse, alltså fan, nu måste jag fan backa. Annars kommer jag skada mig. Eller bli sjuk. Och då säger jag okej. Och så tar jag någon vilodag. Och sen så nollställer jag volymen, om man säger så. Alltså inte nolla den, men för jag menar, nollar man volymen så tränar man ju inte ens. Men jag skalar tillbaka det, så att nu har jag precis skalat tillbaka volymen. Och förra passet tror jag att jag körde bara 2 set bröst. Om inte 3. Det var inte mycket i alla fall. Få set. Så idag blir det 4 set bröst. Vem vet, nästa pass kanske det blir 5 set bröst. Jag får se. Lite grann beroende på om det känns som att 4 set bröst räcker nästa pass. Då kommer jag stanna på 4 set. Men det går lite grann på känsla. Lite intuitivt. Lite så här. Det är så som många säger att man inte ska göra. Så gör jag. Sen kan man ju argumentera mot mina saftiga pattar ifall man vill det. Och säga att jag gör inte funkar. Det är upp till var och en. ja, i alla fall. Ett sista sätt här nu. Jag har gjort upp ena sidan av bänken. Jag har 2 5-runder. Så det är typ nästan en decimeter upphöjt. Men det är nog inte lönt att jag ser exakt hur mycket jag höjt upp bänken. För att jag menar, typ så här, bänkens längd och sånt skit spelar ju också roll för vilken vinkel. Så jag säger bara en decline, men inte så brant decline. Alltså, lite decline, inte mycket decline. Samma vikt som förra. Så 35 kilo. Så det är fortfarande rätt så lätt vikt. Men alltså jag känner att kan man få den lätta vikten att göra ett så bra jobb som jag precis gjorde på förra sättet. Varför ska man ta tyngre vikt?
Det är bara ego. Det är bara ego. Och jag tycker det är kul att alla säger att man inte ska ego-lyfta, men sen så ser man när de lyfter och man bara okej. Okay. Så här. Ja, men det är kul när folk säger till andra att göra saker som de själva inte gör. Ja, i alla fall nu kör vi. Quick jappen. 35 kilon. Sista sättet nu, så detta är sista chansen. Sista chansen att kollekta saftiga pattar. Okej. Okej, nu snackar vi. Det är med att dumpa vikten så här som jag precis gjorde, bara stänga av den. Det har ju blivit jävligt laddat ämne. Snacka om att det finns folk med åsikter där. Vett och etikett. Mannen kollar på golvet. Ser det ut som att golvet kan hantera det, ser det ut som att golvet inte kan hantera det. Och sen dessutom, kan du lägga ner vikterna säkert utan att du är rädd för att du ska skada dig, gör det. Men om du ligger på en fucking decline och du inte klarar av en rep till och du måste bli av med vikten, bara fucking dumpa det, mannen. Men bry sig. Jag personligen råkar hellre skada golvet lite grann än att slita av en bröstmuskel. Min åsikt. Min åsikt. Vi checkar pumpen. Alltså det här. Boom. Boom. Cover the nipples. Ja, men jag skulle ändå säga att bröstpumpen är där. Så man kollar mig upp om. Gotta embrace it. Ooh. Alltså jag skulle ändå säga att, det är ju inte en sån där 20 sets bröstpump med när man bara maxar volym. Men det är ändå en bra pump. Alltså den är tveklöst godkänd. Tveklöst godkänd. Absolut inget fel på pumpen. Okej. Okay. Jag tänker inte visa appsen idag. För att jag är inte säker på om de finns där. För att det blev... Vikten har gått upp, om vi säger så. Vikten har gått upp lite grann. Sen nu går vikten upp rätt sakta för mig. Medvetet. Alltså jag måste försöka hålla igen liksom för att... inte gå upp för mycket i vikt. Men om vi säger så här, att jag har släppt upp vikten lite grann. Så jag är på väg att släppa upp vikten. Upp till en viss vikt som jag har bestämt. Och när jag väl har den vikten, då ska jag hålla den i typ några veckor. Och sen så blir det ner till sommaren. Och jag misstänker att jag behöver tappa 4 kilon. För att vara i jävligt bra form till sommaren. Och då tänker jag att om jag kan tappa de 4 kilorna på typ... en och en halv månad. Där någonstans. Och om jag inte behöver sänka kalorierna lägre än 3000 kalorier. Jag vill inte gå under 3000 kalorier. Det känns inte smart. Men med tanke på att jag förmodligen kan gå ner i vikten. Utan att sänka under 3000. Varför ska jag då sänka under 3000? Mer kalorier, mer gains man. För mig i alla fall. Oh. Bam. Okej, vi kör vi triceps eller biceps först? Vi kör triceps först. Det är dags att spela ett S. Alltså detta handtaget. Next level bra. Next level. Jag vet inte ens hur man kan bygga triceps nu för tiden utan detta greppet. Jag tror inte det går. Omöjligt. Man måste ha just detta specifika greppet. Där det inte ens står på greppet vad det heter. Eller vilka som har tillverkat det. Men det finns i kommentarerna någonstans på en gammal YouTube-video. Så att det finns uppenbarligen någon som vet vad det heter. Ja, i alla fall skitsamma. Nu kör vi. 3 set. 20 reps på varje set. Jag kommer bara visa första setet. Oh, men den här är ju för jävla bra. Mm.
Så här, the classic burn. Ni vet hur ibland så är det bara jobbigt och ibland gör det ont på olika sätt. Det här var en sån här classic burn. Det bara brände i muskeln. Perfect. Ooh. Flexa efteråt också. All right. Två till sätt likadana. Det behöver inte ni se utan vi går till bicep. Känner att jag måste steppa upp min armträning något. Det känns som att mina armar inte har vuxit så mycket som jag vill. Senaste typ 4 veckorna kanske. Jag vet inte, det känns så, för det känns som att allting växer rätt bra nu. Fast armarna behöver mer. Armarna behöver mer, så jag måste steppa upp lite igen. Men jag ska göra det. För att till sommaren så kommer jag nog träna armar varje dag. Haters gonna hate. Men inte gör det mig någonting. Det enda jag bryr mig om är att jag vill ha svullna jävla armar. Oh, tricepsen gjorde fan susen där borta. Vet, när man spänner biceps här så drar det i triceps för att tricepsen är pumpad. Right. Relativt lätta vikter här. 3 set på denna också. 15 reps. Raka. Kommer inte köra spider-varianten idag utan jag kör de vanliga. Jag överdriver nog inte så här bröstet och sån grej. Jag bara står rakt och kör liksom. Den här är överdrivna, jag vet inte. Inte så stort fan. Men det är också för att jag har stora lats så... Om jag ska upp hit och kommer mina armbågar peka utåt och dålig alignment. Dålig alignment för armbågsleden. Ja, nu kör vi. Okej, händerna känns bra. Vi kör till 20. 16. 17. 18. 19 en del. Ja. Ändrade planer. Det blir 3 set med 20 reps istället. Oh, man tar konstig ring. Nej, ni behöver inte se alla seten. Utan när jag kör detta. Då tar vi och flexa lite grann och ser vart pumpen tar upp. Vi checkar. Armarna klara. Boom. Boom. Nice. Oh. Alltså pumpen i armarna. Klockren. Bröstet fortfarande lite grann kvar. Men inte lika som max. Så jag har inte behållit maxpumpen. Alltså de som kan behålla pumpen länge. Så jävla avundsjuk är. Vet. Mark Van Wick sa. Målet som bodybuilder är att kunna behålla pumpen 10 timmar efter passet. Not quite there yet, I will admit. Not quite there yet. Men en dag. Men alltså jag måste säga att visst jag kanske inte kan behålla pumpen i 10 timmar, men det här, baserat på vad jag kan se härifrån, ser ändå ut som en accomplishment. Fan alltså jag ändå, måste ändå säga att det känns som att senaste året har det hänt magiska saker med min fysik. För att när jag tävlade förra gången var jag inte ens i närheten av detta. Jag var nog lite torrare
Lite lägre fett än vad jag är just nu i off-season. Jag var torrare, så jag var torrare och tajtare. Men bara lite lägre kroppsfett än jag är nu. Och jag kan säga att jag hade inte i närheten av den här muskulaturen när jag tävlade för ett år sedan och lite ett halvt år sedan, kanske till och med nu. Det var ett tag sedan i alla fall. Men helt annat game nu. Helt annat game ifall jag skulle tävla. Lång tid är det kvar till Better Bodies. Typ 6 veckor kanske. Kanske skulle hoppa in. Kan jag komma ifrån på 6? Fan, vi checkar. Okej, just nu så är jag bloated as fuck. Bara så ni vet. Så bloat, ni vet, vatten, lite... Magen sticker ut mer än vad den ska. Men vi checkar ändå. Och så ser vi, är 4 veckor. Och din striking distance. Kanske inte, vi får se. Jag vet att folk brukar dra i fettet här. Såhär, boom. Vi fuskar inte, inget drar i fettet. Förra gången som jag visade fysiken så här, så vägde jag nog 3 kilo mindre. Ungefär. Så ni kan se ungefär hur 3 kilon upp påverkar min kropps utseende. Min kropps utseende. Så blir det. Min kropps utseende. Ja, i alla fall, nu ska jag köra lite sit-ups och lite burpees. Tack för att du tittade på det dagliga stålet. Vi syns i nästa. Ha det fint.